På sätt och vis var det här en stad som vilken annan stad som helst. Men i just den här staden hade kyrkan två torn. Och i den lilla staden bodde en liten pojke som hette Sven. På många sätt var Sven som pojkare mest, men det var en sak som var lite speciell med honom. Varje år skickade han ut en julhälsning. Det här är berättelsen om lille Sven, hans mamma och hans pappa. 2015. Ja, där var det. 2015. Ett år där både pappan och mamman blev företagare på heltid. Massa roliga uppdrag och spännande kunder. Och så har vi varit på bröllopsresa. Här är jag med min femstjärniga fru. Det var också det här året som vi firade mormor Ingela 60 år och morfar Thomas 65. Sven slutade med blöja och tog potträningen till en helt ny nivå, den ambulerande pottan. Här till exempel vid Bohus fästning, här utanför Ica Skutan i Hamburgsund, här i Fjällbacka skärgård och en liten, liten avstickare här i Mölndal. Sven slår på stort och fixar danskalas på 4-årsdagen. Och nu återstår en liten, liten live-akt med årets mest spelade låt i det skarstedtska hemmet. Tack för ett härligt år. God jul och gott nytt år från oss i Uppsala. Och här är den. Sven Skarstedt i, just det, Vill du inte ut och leka? Take it away, Sven. Vill du inte ut och leka? Gattar nu koppa innan. Vi ses ut och alltså för ett och tre. Det ses som den är något. Nej, vi var ju bättre vän.